Hej! Svenska Kennelklubben hälsar dig välkommen till Stockholm Hundmässa den 10-11 december. Årets tema är att vår moderorganisation fyller 100 år och det firar vi med både födelsedagstårta och blåvita färger. Förutom det ser en nordisk vinnartitel som 7700 ska tävla om både bland juniorer, veteraner, bäst i rasen och bäst i motsatt kön i respektive ras. Sen har vi svenskt mästerskap i junior handling på lördag, nordiskt mästerskap i junior handling på söndag. Och naturligtvis har vi freestyle-tävlingar i den stora finalringen. Lördag är det Agria Freestyle Cup och söndag är det svenska mästerskapen i både heel rock to music och freestyle. Nytt för år är Café Hundsnack. Där kommer du få massor med viktig och bra information förmedlad av Barbro Börjesson, Fredrik Sten och många andra. I anslutning till detta café har du vårt stora rasklubbstorg. Massor med raser att gå och titta på och lära känna. Och de visar upp sig för dig i den stora finalringen mellan klockan 12.00 till 13.30. Naturligtvis har vi också Nordens största tillbehörsmässa med massor av hundgrejer som du kan köpa med dig hem. Och så har vi lydnadstävlingar, elit på högsta nivå. Sluttävlingarna börjar klockan 15 och de hoppas att blir lika fantastiska som de alltid är med de vackraste och snyggaste hundarna hämtade från både lördagen och söndagen. Vi hälsar dig välkommen till Nordens största hundutställning när vi räknar till antalet hundar. Och vi hälsar dig välkommen till att fira FCI 100 år. Hip hip!